från den och igenom. Men alltså, ni är alltså musiker? Ja. Älskar musik? Ja. Yes! Yes! Det är så jävla gött, eller hur? Ja. Ja. Men då på något sätt, då känns det som världen är på gång, eller hur? Ja. När man träffar Det folk, finns så ju hopp. jävligt kul. Ja, det gör det faktiskt. Om jag älskar musik, det är alltså absolut det bästa. Håll käften. Hallå! Ja! Vad? Pizza! Vad står det stoppa? Ja, pissa min fru. Nej, men alltså, det bästa jag vet är musik. Absolut. Ja, Absolut. Ja. Sen om det är... Fan, ja, den är idiot. Idiot. Alltså, om det är funk eller om det är jazz. Ja, så det. Men jazz är... Okej, jazzmusiker.